Okej. Okay. Hallå, läckarna så här. Välkommen till helt nytt avsnitt av Inget om allt. Han kan ha namnet göra. Ja, han kan absolut namnet. Jag kunde knappt namnet. Nej, det är få som satt ut det. Uppenbarligen är väldigt dåligt på ett namn. Inget om allt. Inget om allt. Det är ju ett typiskt poddnamn. Det är konstigt inte en poddikt. Det känns poddikt. Mm. Problemet är att alla tänker allt om inget. Det låter mycket mer naturligt i rent semantiskt. Ja, just det. Ja. Men det sätter väl också namnet sätter väl också lite så här typ stämpeln på vad podden är. Inget om alltså det är lite så här, man tar det med klackspark lite så här. Ja, och det är ju min tanke. Ja. Fair enough. Ska vi börja? Det tycker jag. Och rimligt är väl att börja med en presentation. Okej, så du har varit med tidigare, men det var ett tag sedan. Ja, det roliga är, det känns ju inte som jag har varit med tidigare, men det har jag ju. Men det var en annan tid, och som du säger, det var väldigt, väldigt länge sedan. Ja. Hur länge sedan var det? När var det? Var det första avsnittet? Ja, det var just när corona hade börjat, så det var typ april 2020. Ja, jag tror det var verkligen precis när det börjat. Det var liksom, du vet, det var nästan precis när man bara hade hört talas om det där konstiga viruset i Kina liksom. Och det precis hade tagit sig till Sverige och Italien och Europa och sådär. Men ja, man kan ju inte förutsätta folk har sett det avsnittet. Så presentera dig och sådär. Nej, men Josef heter jag och är en gammal vän får man ju säga. Och såklart bästa vän är vi ju i alla tre såklart. Men i detta sammanhanget så är jag ju din bästa vän då. Det är din podd där. Så jag är din kompis. Och liksom en vanlig egentligen, jag kan faktiskt kalla mig ljudtekniker nu. Det är kul. Inte för att de som lyssnar kommer bry sig, men så här, ja, nu kan jag kalla mig för ljudtekniker. Jag har skickat min första faktura, så nu, nu kan jag kalla mig ljudtekniker. Så det är gött. Nice. Så jag är en ljudtekniker som älskar att prata politik och prata ganska djupa ämnen, filosofiska ämnen. Ja. Och det kan vara kul att veta för tittarna i alla fall att vi har ju pratat väldigt mycket utan att ha en kamera, ska folk veta. Herregud, vad man kan fastna. Vi har pratat ganska mycket och vi har också suttit på just den här altanen i just de här fåtöljerna. Ja, så den personen är jag. Och jag heter David. Ja, jag är ju bröder med båda, men i detta sammanhanget är jag din bror, att det är din podd. Nej, men bror till Läck. Eller fattar de vem Läck är? Det hoppas jag. Ja. Det är jag. Det är Carl. Jag är väl ingen musiktekniker, ljudtekniker. Men jag är mångsysslare, kan man väl kalla det. Friluftsguide? Friluftsguide, utbildad friluftsguide. Ja, har jobbat som skidlärare. Just nu håller på med go-kart uthyrning. Brukar inte prata så mycket djupa ämnen med folk, men jag tycker det är kul. Jag vill göra det mer. Så känner jag att då är jag med nu. Skitkul. Nice. Och jag tänker inte introducera mig. Däremot tänker jag introducera ämnet. Vi tänkte prata om manlighet och dess roll i flocken kontra samhället. Mm. Typ. Mm. Och det är ditt ämnes förslag. Ja, kul för tittarna. Det blir mycket prat om tittarna här. Men liksom, jag fick ju frågan för kanske 2 veckor sedan. Eller 1 vecka sedan eller vad det kan vara. Om så här, hej Josef. Har du förslag på avsnitt? Eller på ämne på avsnitt? Så här. Och det första jag tänkte på var manlighet. Jag vet inte varför. Men det bara kom som en idé så här. Och sen blev det så. Så nu sitter vi här och ska prata om den här manligheten. Ja. Det ska bli jättespännande. Och det ska bli kul att se också hur mycket manlighet vi kommer prata om. För att det är väldigt lätt att man pratar och du vet, och så hamnar man vidare på andra spår. Men så vi får se om det blir mycket manlighet. Men jag hoppas att vi kan prata mycket manlighet. Ja, vi får se. Man sätter ju titeln på avsnittet efteråt, va? När man inser vad det blir. Exakt. Så det här kanske vi också klipper bort, vad vet jag. Det kanske inte alls blir manlighet. Men ja. Det är tanken i alla fall att vi ska prata om manlighet. Det ska bli jäkla kul. Och prata manlighet, för det har vi inte pratat så mycket om innan. Vi har pratat om väldigt mycket. Men inte manlighet har vi inte pratat jättemycket om. Tänker jag. Nej. Alltså pyttelite.
Så jag tänker att du får väl take it away med någon, något talkort eller liknande. Mm. Hur vill du inleda detta? Oj, gud vilken press det blir nu. Men, alltså jag skulle vilja inleda... Nu blir det som att det är min podd här. Men eftersom att jag har mycket tankar och idéer med här. Så jag skulle vilja fråga er båda. Jag tänker att jag börjar med David. Mm. Och det är som sagt ingen press, utan det är bara vad du tror. Ja, ja. Vad är manlighet för dig, David? När du tänker på manlighet, vad är det? Tänker väl... normen. Alltså hur man ska vara som man. Det är väl det första jag tänker på. Sen finns det ju väldigt... Det är ju alltså så här, finns ju... mycket olika manligheter. Finns ju en väldigt maskulin. Där man utstrålar man. Sen finns ju lägre grader av manligt, tänker jag. Mm. Alla vi tre är väl i den ganska långt ner i manlighet. Trappan, om man säger. Skulle jag klassa oss. Vi är ju inte så jättetestosteroniga av oss. Liksom. Men det är väl det första vad jag tänker på, manlighet, liksom hur, alltså hur man är som man i normen. Ja. Mm. Vad tänker du? Alltså när jag hör ordet manlighet så de egenskaper som kommer till tankarna är ju aggressivitet, fysisk styrka liksom. Och känslokyla. Mm. Mm. Men jag tänker också på samhället och typ att det ser ut som att manlighet slocknar under tiden som vi rör oss vidare i samhället. Och det känns som att vi lever i ett mer feminint samhälle nu än vad vi gjorde det mest manliga tiden vi någonsin har levt i, tänker jag, är industriella revolutionen till slutet av andra världskriget. Så vad tänker du? Alltså jag har haft så otroligt olika approaches på manlighet, alltså olika sätt att se på manlighet. Jag vet inte hur era uppfattningar är, men min uppfattning gick liksom genom nästan hela 10-talet, för 10-talet har ju varit våran uppväxt, från att vara en liten pojke till att bli en man. 10-talet har ju varit vår liksom, där vi har vuxit upp, så att säga. Och liksom de senaste 10 åren har man ju fått höra väldigt mycket att män är ett problem, män är ett hot, män slår kvinnor, män dittan och datta. Du vet att ordet man har blivit väldigt smutskastat, tycker jag. Förstår ni vad jag menar? Mm. Att det har blivit väldigt, det har nästan varit fult att vara man. Mm. Förstår du? Mm. Och tänk då att det ihop med en dataspelande generation som väldigt gärna lätt sitter hemma, inte tränar, inte är särskilt social, inte träffar massa människor, inte får ligga. Du vet, det är ganska, du vet, vad händer med samhället då? Vad händer med manligheten då? Mm. Så jag har haft väldigt olika approaches på det. Jag har ju liksom gått på ett musikgymnasium där det var väldigt, väldigt, väldigt vänster. De flesta som gick på skolan var väldigt vänster, eller hade en vänster och en väldigt så här, feministisk point på det. Medans grundskolan var det ju väldigt tvärtom, då var det liksom moderat och liksom höger och den grejen. Så att jag har liksom varit på båda sidor någonstans. Jag skulle aldrig säga att jag verkligen bara är höger eller bara är vänster, men jag har liksom haft båda vägarna där. Så jag har varit i form av att jag har haft åsikten om att visa känslor som kille, det är fint. Och jag har även haft det att det är fult och omanligt. Och jag har haft den här åsikten om att
gråta, det är bra och då, och du vet så här. Idag står jag väl i den här idag står jag verkligen i mitten, känner jag. Mm. Jag har landat verkligen i mitten. För jag är ju en, om jag nu då ska jag försöka vara så opersonlig som jag kan, för jag vill prata allmänt, jag vill inte prata om mig. Det är inte, vi ska inte prata om mig, är du med? Jag försöker pröva, men det blir att man blandar in sig själv lite eftersom att det är mina erfarenheter. Men min erfarenhet är att jag är en person som har väldigt lätt för att prata känslor. Men alla män har ju inte det. Det är ju det. Alla män har inte det. Och då blir det så lätt att för kvinnor brukar alltid säga det. Varför alla de här problemen som nu är, det finns ju massvis med problem som vi kan rabbla upp, är mäns fel. Och att lösningen på det är att män ska börja prata och prata känslor. Det är oftast snacket. Snacket är att om bara män börjar prata känslor så löser sig alla problem. Jag tror inte att det riktigt är så enkelt. För det första, om man lyssnar på vad väldigt många andra experter har att säga, så har män vill inte prata känslor. Jag kan knappt tänka på vad det finns för känslor i mitt liv som jag skulle kunna prata om. Mm. Alltså, är jag en känslolös människa? Men jag känner liksom att, vad ska jag bara, när jag är glad säga, fan vad glad jag är. Och så är det klart, jag vet inte hur jag ska liksom kunna, vad finns det för känslor att lyfta i mig liksom? Mm. Som är så värda att prata om. Mm. Ja men precis. Ja men alltså, problemet blir ju, du vet, att när man pratar om, eller då, kvinnor, när kvinnor många gånger pratar om män, så pratar man om män som att alla män är likadana. Om du förstår. Mm. Om bara män pratar känslor. Mm. Jo, men då har vi glömt en liten detalj. Alla män. Jo, men herregud, alla män är ju inte på samma sätt. Jag har väldigt lätt att prata känslor, men det är jag. Jag har väldigt många grabbkompisar som inte har så lätt att prata känslor. De då? Är du med? Jag tror att många vill prata känslor. Men inte gör det för man inte känner sig bekväm med det. Alltså, jag vet inte, du kanske inte känner att du behöver prata känslor eller inte vill. Eller så, det kanske är därför du inte gör det. Eller känner att du har något att prata om. Men jag tror det finns många ute som har mycket känslor som man vill dela med sig av. Men känner så här, hur kommer folk reagera om jag tar upp det här? Liksom. Så om man börjar prata känslor, kommer fler göra det, tror jag. Mm. Och sen tror jag tror inte heller att män ska prata känslor lika mycket heller. Och det är ganska sjukt att jag säger det, för jag är ju en man som har väldigt lätt för att prata känslor. Men jag tror inte att män ska prata så mycket känslor. Nu är det verkligen bara, jag killgissar verkligen bara. Jag är ingen expert. Jag killgissar, vad säger du? Är det för att behålla manligheten? Eller varför skulle du inte göra det? Jag tror, som sagt, det här är bara vad jag tror. Jag tror att män... Nej, vänta lite. Vi kan ta den här approachen istället. Eller vi kan ta den här i vägen. Det här är inget jag tror, utan det här är ju vad jag har hört andra säga. Att kvinnor... Nu generaliserar jag verkligen, vill jag säga. Så jo, ja, låt oss bara säga det. Vi kan ju lika gärna disclaima att... ingen gång under den här podden tror jag att vi kommer säga kvinnor och mena samtliga kvinnor. Nej, nej. Eller män och mena samtliga män. Vi pratar om liksom de större samhällsgrupperna hela exakt, tiden. Exakt. Så kvinnor gillar relationer och att bygga relationer. Det är därför kvinnor gillar barn väldigt mycket. Kvinnor gillar, vet att, åh lilla gubbe, vet såhär. Medan grabbar har en tendens att gilla saker och produkter och nörda ner sig i saker. Mm. Och redan där har vi liksom såhär, ja men då har vi lite att okej, men då, lösningen är kanske inte att prata känslor, för att män gillar inte det. Är du med vad jag menar? Det går lite emot vad det är att vara man. Med det sagt, det är klart att män ska kunna prata känslor, det är inte det. Men just att fokuset ska vara så otroligt mycket att prata känslor, tror jag också blir fel, om ni förstår vad jag menar. För det är inte den enda lösningen. Det är ett litet sandkorn i en stor öken med grejer vi liksom som män behöver ta tillbaka på något sätt, tror jag.
jag vet att vi var inne i det snacket för någon månad sedan när vi satt på McDonald's klockan 2 på natten i Frölunda. Och vi pratade faktiskt om en jätteintressant grej. Just det här om att veta vilken roll man har i flocken. Har du koll på när man pratar om flock och sådär, vad vi pratar om? Nej, jag har hört lite av Bard, men jag har inte bra koll. Nej. Vill du ta den? Jag tror du har den ganska bra. Jag drar gärna den. Jag tror att man till och med kan koppla den väldigt mycket till vad du pratar, och det är därför du tar upp det förstås. Men okej, så mycket av detta är baserat på vad jag har hört av Alexander Bard. Jag har försökt hitta andra källor på liknande. Och det finns liksom så här, vissa aspekter av Carl Jung och så inom det här också. Men det är väldigt svårt att hitta detta. Så därför har jag ingen bra källa heller förutom just Bard. Men arketypologi. Vilken arketyp är du? Läran om vilken arketyp du är. Vad är en arketyp? Ja, alltså, exakt. Ja. Det är därför det är så bra att vi har det. Ja, en människotyp liksom. Alltså, okay. Så, alla är individer och alla är olika liksom. Men det finns liksom tydliga drag som människor ofta följer. Och jag har inte så bra koll på de kvinnliga arketyperna. De manliga arketyperna är jägare och krigare. Och så argumentet går att vi levde under väldigt lång tid på savannen i en mindre flock. Och det är under den tiden som basically all evolution har hänt. Och de sista 10 000 åren där vi faktiskt haft civilisation också har inte evolutionen hängt med. Liksom, den har inte hunnit hänga med. För evolution funkar inte på spannet av 200 generationer. Det funkar först när du kommer upp i liksom 10 000-tals generationer. Så och om man har det för sig så tänker man att människors hjärnor och människors beteenden är mer eller mindre de samma nu som de var på savannen. Och det är för savannen som vi utvecklade att finnas på. Och då, för att flocken ska fungera så föds vissa män, eller föds men på flocken så blir vissa män krigare och vissa män jägare. För det är det som behövs för att hålla flocken vid liv. De arketyperna då, krigararketypen och jägararketypen, lever kvar idag som ingenjör. Krigare är ingenjörer idag och jägare är affärsmän. Och en flik in där bara, jag vet inte om du kanske sa det när jag skrev, men att jägare är ju en typ av man. Och vad är det nu? Krigare och jägare, va? Ja. Och krigare är en typ av man och jägare är en annan typ av man. Alltså det är olika typer av män. Så tänker på olika. Jag märker ju mycket till exempel när vi pratar. Du är ganska typisk jägare och jag är ganska typisk krigare. Jag gör inte de här affärsanalyserna på det sätt som du gör. Medan jag är mycket mer intresserad av tekniken. Jag tänkte just precis säga det. Ska vi förklara både för dig och för tittarna så här, vad är en typisk jägare? Vad är en typisk krigare? Det är kanske svårt att säga en typisk krigare för att det är så här, men ska vi typ en krigare, du var inne på det att en krigare, det är en som är väldigt strategisk och är väldigt smart och är väldigt, har en plan väl? Ja, och det här är, här har jag inte ens hittat en källa som heter Alexander Bard. Det här är helt och hållet mina egna spåningar baserat på Bards tankar om att det finns jägare och krigare och att de skulle reflektera affärsmän och ingenjörer. Då gör jag det antagandet att det betyder att en ingenjör och därmed också en krigare är intresserad av att dels tillverka vapen / verktyg och dels genomföra strategiska planer, algoritmer, den biten, va? Medan en jägare vars uppgift är att jaga är mer intresserad av så hur mycket djur behöver jag hämta hem nu för att det ska räcka till flocken. Det är mer liksom ekonomiska kalkyler. Så att alla får mat och överlever. Ja, och det är det som en affärsman då skulle göra idag. Ekonomiska kalkyler.
Så krigaren kan vi säga är dagens ingenjör, som du sa. Ja. Typ civilingenjör, ingenjör liksom. Byggaren. Liksom, alltså den som kommer på, alltså där. Och jägaren är den liksom affärsmannen, liksom entreprenören idag, i dagens värld. Men det måste ju finnas någonting däremellan, eller? Eller gör det inte det? Du menar för att det finns fler yrken idag? Nej, för det, jag tror yrken kan man alltid koppla till, säg en sån här bilmekaniker, det kan väl också vara lite mer krigare. Liksom att det kan man koppla. Men jag tänker väl typ folk som lever utanför normen att inte ha ett vanligt jobb. Folk som bara reser runt och liksom lever på, säg en... Atleter. De har ju inget vanligt jobb. Eller så här, de reser ju runt. Vad skulle ni sätta dem för kategori? Okej, det är en grym fråga. För det är faktiskt inte bara de här två arketyperna i Barge modell heller. Utan, okej, så 90% av män är antingen jägare eller krigare. Mm. Sen har du två arketyper till. De androgyna, det som vi idag ofta kallar homosexuella. Mm. Androgyn betyder typ mellankön eller något sånt där. Alltså att man går, man är lite mellankön, och de är grymma i flocken för att kommunicera mellan männen och kvinnor. Mm. Alltså du vet, om du har homosexuella kompisar, ja. De är jättebra kompisar med både tjejer och er. Mm. Och liksom kan vara en jättebra tolk däremellan. Ja. Och sen den sista är den schamanska arketypen. Och där har du folk som är vårdslösa och gärna provar vad fan som helst och är inte en del av samhället överhuvudtaget. Mm. Utan okej, så det kommer ju från schamaner då, som förr i tiden var folk som har en nära kontakt med det övernaturliga. Mm. Men de dragen lever kvar idag i till exempel rockstjärnor. Mm. Och liksom andra junkies, liksom adrenaline junkies. Är det även så här folk som håller med kampsport och sånt, eller kan det vara? Det låter lite för manligt. Okay. Men jag vet inte. Inte. Men så här typiskt liksom stora musiker som inte är rädda för att liksom prova vilka droger som helst och leva det livet. Och tanken med schamaner då är att de ska vara frånskilda samhället hela tiden, basically. Och när samhället står inför eller när man behöver hjälp med någonting, så är det bra att någon har suttit utanför och kollat inåt på samhället och förstår hur samhället fungerar utan att vara en del av det. För den personen kommer ha hjälp från ett perspektiv som man inte kan hitta på andra ställen. Så back in the day så liksom gick man till schamanerna. De förde också kommunikation mellan stammar. Mm. Så schamanerna från olika stammar kunde vara i en grupp långt in i skogen liksom. Mm. Och alltså nu spekulerar jag, men då kanske man ser det idag med att stora musikartister skriver låtar som är skildringar av samhället. Inte som en del av samhället. Alltså typ om man tänker en stor musikartist som håller på med politiska budskap, Bob Dylan till exempel. Så han är ju inte den kanske arbetarklass som han står bakom. Nej. Han är ju svinrik. Mm. Men han kan kolla på samhället från ett tredjepartsperspektiv liksom. Mm. Men okej. Okay. Så sen ska jag knyta tillbaka detta till det som du pratade om då. För de här två huvudsakliga manliga arketyperna, krigare och jägare, det är den yttre cirkeln i flocken. De är ute hela dagarna, krigar eller jagar, de är inte hemma med barnen. Den yttre cirkeln runt liksom byn, right? Medan de kvinnliga arketyperna tillhör den inre cirkeln. De är hemma, och där är det mycket mer intressant med relationer och sånt här. Right? För männen, de behöver inga relationer för att jaga. De behöver liksom, visst,
samarbete, men inte det här skvallret och förståelse för hur byn funkar. De är utanför byn när de jobbar, medan kvinnorna är innanför byn när de jobbar. Och låt oss tänka så här också, att två grejer på det. Det häftiga är att det finns ju även kvinnor som är lite mer åt det manliga hållet och män som är lite mer åt det kvinnliga hållet. Där är man inte så fyrkantig att man tänker att alla män ska vara på yttre och alla kvinnor ska vara inne, utan man är ju den rollen man känner att man är. Alltså, eller man står i den ledet där man känner att man passar bäst i. För att bögarna var oftast de som var bra ihop med barnen och var bra ihop med kvinnorna. Och jag kan tänka mig att de liksom, de lite hårdare kvinnorna passade perfekt med männen ute liksom och liksom jaga eller strategiskt. Alltså så. Så det finns ju även där, kan jag tänka mig, att det var likadant där. Ja, precis som det är idag. Att vi ser att människor, att alla kvinnor är inte på ett sätt, eller alla män är inte på ett sätt. Och jag skulle till och med våga spekulera att inte alla som är av den androgyna arketypen, det vill säga den homosexuella arketypen, inte alla de är sexuellt homosexuella. Utan alltså, om du är en man som bara displayar mer femininitet, just det. Men du egentligen inte alls är påtänd av andra män, just det. Så är du också en del av den androgyna arketypen. Just det. När vi säger bögar så menar vi inte faktiska bögar, utan det kan vara heterosexuella män som är lite mer åt det feminina hållet också. Ja. Just det, då har du helt rätt i. Och det jag ville komma med detta, för varför jag tog upp det här från hela början, det är att hur viktigt jag tror det är att man vet sin roll i flocken. Ja. För att tänk dig själv, för så här, varför pratar vi om flocken? Hallå, det är jättelänge sedan, varför ska vi prata om det för? Jo, för du var inne på det innan. Vi har inte förändrats någonting sedan dess. Mm. Så vet vi hur flocken funkar, då vet vi också hur vi själva funkar. Mm. Det är alltså djupt inombords är det viktigt för oss själva att vi vet vilken roll i flocken vi har. För då kan vi sedan översätta det till idag. Mm. Är du med? Så det jag ville komma in på, varför jag tog upp det här från början, är liksom hur viktigt jag tror det är att man hittar sin roll. För att man ska veta, ja, men jag är en typisk det här. Liksom att man, och så kan man vara stolt över det. Och så kan man känna så här, det är inget konstigt. Jag har en roll i den här flocken som nu då är världen idag då. Mm. Som, för idag är det inga flockar man springer runt i. Men idag är det liksom, vi är ju massa människor som springer runt och jobbar och till höger och vänster. Att man vet sin roll och att man är stolt över det. Att det är inget fult eller konstigt. Verkligen om du är kille och lite mer feminin, eller tjej och lite mer macho, eller vet sådär. Och det är inte fel att vara macho, oavsett om du är man eller kvinna. Och det är inte fel att vara feminin, vare sig du är kvinna eller man. Är du med? Att det för idag har det blivit lite så att från liksom politiskt sett så har det blivit män ska prata känslor och bli feminima. Alltså man tycker att alla män ska bli feminima och gulliga och bara alla pratar känslor. Men det var det här jag menade, att jag tror inte det är till för det, för det var inte så då. Nej. Så att det kan omöjligt vara bra för oss nu heller, för vi har som sagt inte förändrats någonting. Vi är precis likadana. Så att jag tror inte att vi ska prata känslor för mycket, utan jag tror att så här, hitta din roll, är du med? Och var stolt över det och översätt det till dagen liksom, till idag liksom. Mm. Tror jag. Jävlar vad sant. Mm. Och en väldigt spännande grej vi kom fram till, det, men sist när vi pratade så på McDonald's där, då var det verkligen det att vi kom fram till våra roller. Vi behöver inte gå så in personligt på det så här, men liksom det hände väldigt mycket i mig när jag insåg bara, just det, där är jag, den platsen har jag liksom. För att man kan vara jäkla vilsen annars. Man kan bli så vilsen och säga, vem är jag och vart ska jag vara i det här samhället liksom då som man, och om man då kanske pratar lite mer känslor, du vet, så här, vad är jag? Men att man hittar tillbaka till manligheten, för jag tror det är där vi mår bra. Jag tror vi behöver liksom ta tillbaka vår manlighet, för jag tror vi alla har det där lite hårda macho i oss också. För det är klart, och så här, om det kommer fram en man
och ställer sig här och fullkomligt skriker och hotar. Och låt oss säga nu att det är en man som inte är överlägset större än vad du själv är. Skulle inte man ryta ifrån då? Jo, det skulle man. Är du med? Alltså om jag tänker liksom, om någon går på någon av mina vänner eller någon av mina nära, alltså då är man ju, vi alla har det inombords, är du med? Den här liksom, den, är du med? Ja, absolut. Det är det jag menar, vi alla har det liksom. Och liksom, det är inget fult med det, vi har det inom oss, vi ska ha det, det är viktigt att vi har det, det är fint att vara man, det är fint att vara, vi måste liksom lite som bögarna höll jag på att säga, vi måste ta tillbaka att det är fint att vara man, det är fint att vara macho, men man kan vara det liksom på sitt sätt. Det betyder inte att man behöver liksom säga massa kvinnoförnedrande skämt och grejer och vet och sådär. Och man måste liksom skämta på massa, ja du vet, sådär liksom, att det blir liksom åt det andra hållet. Utan man kan vara macho på ett fint sätt och på ett bra sätt. Och vad jag skulle komma jävla in på. Jävla bra tankar då. Och just det här också, tack. Och också det här, även om ni har den uppfattningen eller att ni har hört det väldigt mycket, men jag har i alla fall hört med debatter och grejer, för jag har lyssnat på väldigt mycket debatter och väldigt mycket grejer genom väldigt, väldigt många år, alltså under hela det här 10-talet. Och man hör ju väldigt mycket det här från, framförallt vänsterns håll, har ju skrikit väldigt mycket det här, krossa patriarkatet, liksom. Är det något som ni, har ni den uppfattningen också? Ja. Att det har skrikits väldigt mycket? Ja, alltså, jag får, eller jag har gjort analysen att nu för tiden är vänster kvinnligt, höger manligt, mer eller mindre. Och det är inte längre bara de här ekonomiska frågorna som från början gjorde högern och vänstern liksom. Alltså det ser man ju när man kollar på vilka som röstar på vilka partier. Det är mycket mer kvinnor som röstar vänster och mycket mer män som röstar höger. Mm. Och ju längre ut på extremen det kommer, desto tydligare blir den, ja. Så, felfördelningen. Så är det ju verkligen. Så är det verkligen. Och det jag ville komma in på, det här med krossa patriarkatet, att likadant där så har ju det ordet också blivit väldigt förstört, patriarkatet. Om jag får liksom dra in dig i samtalet, när du hör krossa patriarkatet, vad tror du folk menar, eller liksom vänstern eller höger? Ja, eller vad? För det första, vad betyder patriarkatet? Ja, men du vet kanske inte vad det är så. Nej, nej, men jag kan bara fråga manligheten. Ja, men jag ska komma in på vad det är och vad det betyder. Men då frågar jag dig, för jag tror, vad tänker du på när du hör krossa patriarkatet? Vad vill man då? Man vill göra till av med ett system, ett samhälle som styrs i otroligt stor majoritet av högt uppsatta män. Mm. Mm. Och att män har ett maktmonopol, mer eller mindre. Och att vi kommer aldrig nå jämställdhet så länge männen sitter på makten. Just det. Ja, men precis. Jag har samma uppfattning, alltså det här med vad patriarkat är. När man lyssnar på Alexander Bard så pratar han väldigt mycket om att patriarkat, vad det är ett väldigt fint ord egentligen. Det är ett jättefint ord. Patriarkat är äldre män som lär yngre män hur det är att vara män. Hur det är att vara man. Vad är att vara man? Matriarkat. Det är tvärtom. Det är äldre kvinnor som lär yngre kvinnor hur det är att vara kvinnor. Är du med? Jag tänkte nästan att jag skulle säga, det är yngre män som lär äldre män. Det är tvärtom. Sa jag det? Nej. Nej, nej, nej. Men det har varit så lustigt sätt att gå vidare på när du sa det är tvärtom. Ja, just det. Det är yngre kvinnor som lär äldre med kvinnor. Det är ju lite så det är idag. Nej, men det är två fina ord egentligen. För att patriarkatet är ju inte massa män som styr egentligen. Förstår ni vad jag menar? Precis som att ordet feminism egentligen inte är tjejer med rosa hår och lugg som är håriga överallt och som springer runt. Är du med?
vad är feminism? Är det vad jag menar? Mm. Det är ju någonting annat än det egentligen. Yeah. Så jag tror det är likadant med det ordet patriarkat. Att det är ett fint ord egentligen. Det är liksom, det ska vi ta tillbaka för det är ett fint ord. Men med det sagt så självklart, jag menar, ingen man idag i vår ålder är dumma i huvudet. Det är klart att vi vill att det ska vara jämställt. Det är ingen snack om det. Det är klart att vi vill ha liksom, det är klart att kvinnor också ska få ta plats och också ska få styra och ställa. Ingen snack om saken. Men någon som står på kvinnornas sida så är det jag älskar kvinnor. Det är ingen snack om saken. Men det tar inte mitt fina ord patriarkat och min manlighet och min machohet och säga att det är något fult att jag ska prata massa känslor. Ta inte det ifrån mig, för det är min manlighet liksom. Det är något fint och det är något vi alla ska vara stolta över. Alltså män då, det är något vi alla män ska vara stolta över. Vi ska vara stolta över att vara män. Vi ska inte tycka synd om oss själva, för det är inte synd om oss. Inte alls. Vi ska inte vara några offer. Nej, gud. Offer ska vi inte vara. Det är inte synd om oss. Det är inte synd om man är vit eller svart. Det är inte synd om oss. Vi ska inte vara några offer. Alltså, nu pratar jag om alla män. Ja, och det är fan viktigt alltså. Det är jätteviktigt. Mm. För då blir man en förlorare. Ja. Det är en loser bara. Mm. Så du tycker inte synd om oss. En som tror att den är ett offer kommer ju aldrig försöka resa sig. En person som bara tycker synd om sig själv hela tiden, det är ett litet barn. Mm. Det är inte en vuxen människa. Och det jag skulle komma in på lite där också med flocken. Det här med att hitta sin roll. Jag kom faktiskt på den här liknelsen idag. Jag tyckte den var ganska bra, den liknelsen. För jag trodde, lite tillbaka till frågan varför det är viktigt att hitta sin roll i flocken. Tänkte att om man inte hittar sin roll, vem man är idag som person, som man, som kvinna. Så här, om man inte hittar sin roll, jag tror att det är som att gå in rakt in på en teaterscen utan att veta att du är på en teater och att du ska spela en roll. Mm. Men du ska spela någonting. Men du vet inte vad. Du vet inte att det ens är teater. Jag tänkte exakt samma förut. Eller jag tänkte säga om man skulle gå in på en fotbollsplan. Mm. I ett helt lag och inte få någon position. Nej, ja, precis. Och du vet inte ens att du ska spela fotboll. Uh-huh. Du är bara på ett gräs. Mm. Är du med? Du måste veta vad det är du ska göra. Du måste veta vad det är. Aha, gud, det är teater. Okej. Okay. All right. Och vad ska jag vara? Eller vem är jag i detta? Mm. Är du med? För jag tror att vi ser ju en väldigt, väldigt stor våg nu. Och det är faktiskt en riktigt allvarlig våg vi ser nu. Med otroligt mycket män runt om i världen. Som både tycker synd om sig själva. Och som är väldigt, väldigt ensamma. Och som inte har så mycket relationer. Som kanske väldigt mycket sitter framför datorn. Det är inget fel att sitta framför datorn. Herregud, jag är datanörd själv. Så att det är, jag liksom, herregud. Är det någon som är datanörd så är jag. Men liksom, man kan vara datanörd. Men inte vara ensam. Man kan vara datornörd och vara ute och resa. Och vara ute och klättra. Och vara ute och träna. Och ha kul. Är du med? Men det finns de som inte är ute och klättrar. Inte ute och åker på sommaren på roadtrip. Inte tränar kampsport. Ute på gym. Och träffar arbet människor. Det finns de män. Och det finns ganska många män som är väldigt, väldigt ensamma. Och som man då kallar för incelsa. Ja. Yeah. Som då är oskuldade, så det är skitsamma egentligen, men liksom det, bara tanken av att tänk att de aldrig någonsin får alltså närhet av en kvinna. Och att de aldrig får liksom sociala, vet, de tar sig aldrig ut. Det är ju självklart deras fel, det är ingen snack om saken. Men det är ett väldigt, väldigt viktigt, alltså det är ett stort problem vi har i hela västvärlden. Och jag vet inte om det problemet har tagit sig vidare till andra liksom världsdelar där liksom datateknik och sånt. Jag menar, datorer finns ju på fler ställen i västvärlden, menar jag. Vad tänker du? Jag skulle ju tippa att majoriteten av folk som stormade Kapitolium till exempel var incels. Eller på något sätt, alltså folk som växt upp på 4chan. Shit, vad spännande. Och alltså det är ganska lustigt, för Sverige är ju så jävla taggade hela tiden på att ärva allting från USA, va? Så man kan alltid kolla på USA och se Sverige om 5 år. Mm. Och ibland kanske till och med lite mer, men absolut. Så liksom den liksom
ensamma internetkultur som växt fram i USA. Mm. Den växer ju säkert fram i Sverige också. Samtidigt är det väldigt svårt att ens fatta det. Alltså, okej, man kan hänga jävligt mycket på nätet och vara inne på liksom svenska motsvarigheter till 4chan. Jag vet inte, Flashback kanske. För att se den här utvecklingen. Men eftersom liksom hela grejen är ju att alla är så jävla ensamma. Så det är inte, alltså, om jag tänker så här, av alla jag känner, hur många är incels? Jag kan inte tänka på en enda liksom. Nej. Men det är ju för att jag uppenbarligen känner jag inte några incels, för de känner inga. Precis, de har inget jobb typ i princip. Ja. Fair. Och alltså så här också, jag skulle väl gissa att en större andel av Trumps väljare överhuvudtaget kommer från den kulturen. Och folk, alltså här i alla fall, så inför valet 2016 så tänkte jag alla, men det är uppenbart att Hillary vinner. Mm. För det är svårt att ens se att den här kulturen finns. Incel-kulturen, eller vad man ska kalla det. Mm. Ja, för det är... Är du med på vad vi pratar med incels? Och det, ja. Vet du vad det är? Och sådär? Ja, jag förstod det. Ja, ja, du är med vad du är med. Ja, ja. Ordet tror jag betyder involuntary celibate. Okej, okay. Alltså, ja, just det. Ofrivillig... Celibate, ja. Just det. Ja. Just det. Ja, men det, alltså, det är ett väldigt... Jag har nog inte förstått själv vilket stort problem är det, men det är verkligen ett stort problem. Och det är viktigt att vi som män tar ansvar för oss män och försöker så gott det går att så här, hjälpa varandra som bröder, vare sig vart man kommer ifrån, att så här, försöka hjälpa varandra att ta sig in som man. För att jag tror en man lyssnar nog mer på en man när den säger att för med, kom här på en bira liksom. Jag känner sånt otroligt så här, ansvar. Jag vill att liksom, jag tror att löser man den problematiken så löser man väldigt mycket. Då kommer vi nog inte ha allt för mycket skolskjutningar. Sådana här galningar som springer in och skjuter folk till höger och vänster. Är du trött på att poddar avbryts mitt i avsnittet och ska göra massa reklam för någon korkad produkt som de blir betalda för att prata om? Då har jag lösningen till dig, för det här är inget reklamavbrott, utan det var helt enkelt så att vi klippte i podden här. Och det var lite svårt att få en nice övergång till nästa del av podden. Och jag har ingen sån här jingle som jag kan spela så att det känns som en naturlig övergång eller liknande. Utan jag har ju inget sånt. Så då tänkte jag att då kan jag göra ett sånt här litet reklamavbrott utan någon egentlig reklam. Så känns det mer naturligt när vi går in i nästa del av podden. Som kommer här. Ja, då har David lämnat oss nu då. Ja. Ja, det blev så. Han behövde gå lägga sig. Och vi kom lite in på lite andra grejer, så vi kände vi klipper inte hit nu istället. Det blir lätt så när vi pratar. Aha. Men det är väl också härligt att det kan få vara så att man kan få prata runt lite och så man kan få provprata lite. Och så bara i musikbranschen så kallar man ju det, du vet jamma. Har du hört talas om det? Alltså som att bara spela runt lite och inte veta. Ja, du kan. Man spontant spelar ackord och toner och så låter det liksom bra. Att man jammar. Ja, så det är det vi gör nu. Vi provpratar, vi jammar liksom. Det är det vi sitter och gör här. Och sen ibland så jassar man iväg på samtalsämnen och så, oh gud, och så bara, just det, vi ska ju prata manlighet, ja. Men jag vill gå tillbaka lite till det vi pratade om innan där, att vi pratade om det här med patriarkat. Mm. Och det här att själva ordet patriarkat och så här, ska det verkligen krossas? Eftersom att det är fel, eller så här. Ja, jag vill se. Och om man råkar be en avancerad AI krossa patriarkatet, ja, och så har den rätt definition av patriarkat och bara, ja, jag ska krossa förmågan att äldre män lär ut hur man är man till yngre män. Precis. Det är ju farlig paperclip-maskin. Det blir väldigt fel. Då går vi i fel riktning liksom. Det är ganska intressant. Jag har faktiskt inte tänkt på ens det du säger. Det blir ju verkligen fel också. Att krossa patriarkatet, det är ju fel ordval. Det är ju som att säga att nej, men nu ska inte de nästkommande generation få lära sig hur det är att vara man.
en grej, just det här är också en väldigt spännande grej som jag hörde. Kommer inte ihåg vem det var nu. Definitionen av en viss typ av man, det är att vid rätt tillfälle, alltså vad är en man? Och vi ställer den frågan, vad är en man? Att kunna vid rätt tillfälle vara fullkomligt livsfarlig, men vid rätt tillfälle och vid de flesta tillfällen kunna hålla inom det. Hålla inombords det. Mm. Förstår du vad jag menar? Att vi rätt att vara man, det är att vi rätt tillfälle kunna gå till attack liksom. Ja. Och vara livsfarlig. Men 999 gånger av 1000 så håller man inombords. Ja. Är du med? Det låter ju som liksom det Überman. Men hur, alltså, hur får man alla att bli Überman? Jag tänker ju så här att om man lyfter fram manligheten i samhället igen. Mm. Är inte risken att toxisk maskulinitet växer också då? Vad är toxisk maskulinitet? Om jag får ställa den, jag vet ju vad du menar. Men jag vill ställa den frågan ändå. För att det är kul, för att vi provpratar. Ja, alltså det finns ju helt klart en grej med våldtäkt. Alltså det är väldigt sällan kvinnor som våldtar män. Det kanske egentligen beror på att män som blir våldtagna, det går liksom inte. Män är alltid taggade på sex liksom. Mm. men i alla fall, att män våldtar kvinnor och män, I guess, det är toxisk maskulinitet. Och... Men där, om jag bara får avbryta dig. Jag skulle vilja säga att det är inte att vara man. Att våldta någon är inte att vara man. Nej. Så det är inte en man. Nej. För att, är man en man, då kan man kontrollera de känslorna. Ja, alltså... Jag sa just. Jag är med på vad du sa just. Men... Tror du att om vi lyfter... Alltså, om vi... Okej, så samhället just nu försöker trycka ner manlighet, liksom. Och macho. Det är fult liksom. Att vara macho, liksom. Mm. Om man lyfter upp och säger att det är coolt att vara macho. Det är bra att vara macho. Det är fint att vara macho. Ganska feminint ord, men fint att vara macho. Gulligt. Nej, men precis. Så... Folk som inte lyckas vara macho men tror att de är det. Mm. Folk som liksom boxar sig i baren och jobbar sig och... Mm. De flesta män kan vi säga. förlåt oss säga så här. Nu skojar jag ju såklart. Men alltså, de flesta män har ju inte de här samtalen. De flesta män tänker inte de här banorna. De flesta män går ju bara till sitt jobb och gör sin plikt liksom. De jobbar och är män bara. Är du med? Är inte risken att om samhället blir mer maskulint att det också blir mer toxisk maskulinitet i samhället? Och hur undviker vi det? Det är framförallt den frågan jag vill ställa. Det är den intressanta frågan. Det är den riktiga, det är den viktigaste frågan vi som män och som den nya manligheten behöver ställa oss själva, tror jag. Ja. För det är en jätteviktig fråga. Och jag tror det är bättre att vi ställer oss den än att kvinnor ställer den till män. Ja, för det är inte de som är män, utan det är vi. Ja. Det är en jätteintressant fråga, Carl. Och på det svåret med att de är inte män, så det är ju vi. Det är också därför som, alltså så här, nu lyfter jag toxisk maskulinitet. Jag tänker inte säga att det inte finns toxisk femininitet, men det är inte min grej att prata om. Right? Vi är två män här. Vi kommer inte sitta här och prata om toxisk femininitet. Det får tjejerna göra. Då får vi åtminstone ta in några kvinnor. Om vi ska prata det liksom. Ja. Nej, men verkligen. Nej, men som du säger, nu är vi två män så nu får vi prata manlighet. Otroligt svår fråga. Jag har verkligen inte svaret eller har inte tänkt på det faktiskt om jag ska välja. Det får bli avsnitt manlighet del 2. Nej, men jätteintressant fråga, Carl. Jag tror det är något jag måste fundera på det. Har du någon tanke kring det? För vi måste kunna liksom
ha båda tankarna här i vågskålen. Vi måste kunna behålla vår manlighet och vår macho, men det måste också kunna vara tillräckligt, du vet, i andra hållet, så att det inte blir liksom tar över och liksom blir där för mycket liksom. Alltså jag tänker ju att fan, fattar folk vad jag menar när jag säger Förmodligen, det är många danskar som kollar på det här. Det är många danskar som kollar på det här. Men jag menar ju det här, det är inte fult att vara manlig och att liksom ta plats. Det är inte det, utan fan, jag vill förklara så att man förstår, så att inte liksom folk fattar så här, så det inte blir kvinnoförnedrande. Där har vi det. Väl, typ. Ja. För, ja, men visst. Ja, där har vi det. Hur behåller vi vår macho och vår manlighet och behåller det som något fint och starkt och stärkande utan att det blir kvinnoförnedrande och att det liksom blir att man kör över kvinnor? Ja, dels det, men jag tror inte det bara har med liksom jämställdhetsgrejen att göra med kvinnoförnedring, utan också toxisk maskulinitet mellan män. Och mellan alla människor liksom. Jag tänker ju att ett ganska toxiskt maskulint samhälle som vi har haft, det var Nazi-Tyskland. Right? Mm. Hitler var en manlig förebild i Tyskland. Just det. Och han var jävligt cool enligt många tyskar. Han vann demokratiskt, ska sägas. Han är ju inte en diktator egentligen, utan han vann demokratiskt för att han var väldigt cool bland kanske unga män. Mm. Låt mig bara gissa. Mm, ja, visst. Och jag tror ju att om ett samhälle förlorar ett fungerande patriarkat, där det finns många äldre män som är sunda och värda att se upp till. Om man förlorar den aspekten, då kommer unga män se upp till andra män som inte är värda att se upp till. Just det. Som till exempel Hitler då. Just det. Och ledare liksom. Bard skulle använda ordet falsk fallus. Okej. Det behövs finnas en fallisk ledare, en manlig ledare. Mm. Och om det inte finns det, så söker sig folket till en falsk manlig ledare. Mm. Vad är en falsk ledare? En som finns inte, det en definition liksom? Ja, alltså jag tror att det som skiljer de ofta falska ledarna från de grymma ledarna, det är att de grymma ledarna målar upp en bild om enighet. Hit ska vi. Vi är ett folk som ska hit. Och en falsk ledare målar upp en bild om, vad heter det på svenska? Scapegoat. Syndabock. Just det, att det är någons fel eller att det är något som är på grund av detta. Ja, alltså Hitlers stora slagord var egentligen inte vi ska göra The Great Third Reich. Han hade någonting att hata. Han förenade genom hat. Just det. Inte genom en gemensam bild om vart vi ska. Mm. Just det. För hat, det här är väldigt spännande. Hat är ju en av de absolut starkaste känslorna vi människor kan ha. Och ännu en gång tillbaka till vår manlighet. Om man inte som man kan kontrollera sina känslor, då har vi svaret på vad som sker. Eller vad som kan hända. Vad som kan hända. Ja, de starkaste känslorna tar över. Right? De starkaste känslorna tar över. Och då är det mest omanliga måste ju någonstans vara att inte kunna kontrollera sina känslor. Det är ju en jättesvaghet. Att inte kunna kontrollera sina känslor. Ja. Tänk dig den här personen som sitter. Om vi är liksom ett par grabbar som sitter så här. Och så kommer det fram en sjunde grabb som börjar kaxa. Och så blir det en man som ställer sig upp och skriker fullkomligt så här. Alltså av vårt gäng som sitter ner. Det känns ju ganska så här, de andra som sitter ner helt coolt så här. Det känns ju ganska så här. Ja. Respekt liksom. Är du med? Nej, det, man blir nästan mer rädd för en person som är helt lugn. Så här. Ja, ja. Än den bara så här och så här huligan liksom. Är du med? Ja. För han också. Tänker man bara, han är korkad i huvudet liksom. Är du med? Men jag är inne på en sak till.
vi var inne på patriarkatet. Det är ett kul ämne och jag ska prata mer om det någon annan gång. Jag skulle liksom, trots att vi ska prata lite manlighet, och jag tycker vi har pratat ganska mycket manlighet, så jag skulle ändå vilja prata om, nu lägger jag bara detta som ett exempel, till exempel feminism. Mm. Varför hade man en feministisk rörelse från början? Jo, men det var ju ganska enkel ekvation. Det var ju på grund av att kvinnor inte hade samma skyldigheter och rättigheter som män. Right? Right. Skulle du säga att kvinnor och män har samma rättigheter och skyldigheter idag i västvärlden? Ja. Det skulle jag också säga. Det betyder inte att allt är jämlikt och allt är perfekt. Det är inte det det betyder. Men det betyder att de har samma rättigheter och skyldigheter. Det jag vill komma in på med detta är att, är det då feminism eller någonting annat? För jag tänker så här, när man har, det här är ju Alexander Bard har pratat mycket om det, att när man inte har definitionen av när ett problem är löst eller när en kamp är slut, då fortsätter kampen i helt fel riktning. Och jag tror lite det är det som har skett med feminismen. Jag tror att feminismen är, vet varför feminismen inte riktigt har lyckats det senaste, alltså de har ju lyckats, för jag menar, de har samma rättigheter och skyldigheter, men rättigheter och skyldigheter, samma rättigheter och skyldigheter har ju kvinnor haft, ja, nu vågar jag inte dra med några siffror, det vet jag inte. Nej, men jag vågar inte slänga mig, men ett ganska bra tag. Så länge jag kan ha levt i alla fall så har det varit så. Så det jag tänker är att, blir det inte då att feminismen, och liksom inte bara feminism, utan jag tänker alla kamper som man för, vad det nu kan vara. För jag tycker det är väldigt intressant att säga, för det berör ju väldigt mycket det här också. För jag menar, det är likadant med manligheten, att vi behöver veta när är vi klara någonstans med vår kamp, vad det nu än är. Är du med vad jag menar? Ja, just det. Mm. Okej, okay. Så nu knyter du tillbaka till manligheten. Ja, alltså till manligheten, jag tänker, ja, verkligen. Vad förvånad jag lät, men jag tänkte inte på det sättet. Ja, nej, men precis. När är vi klara? Det var en jättebra fråga. När är vi klara med vår lilla kamp? För jag tror att om man inte vet det, då blir det så lätt att man går åt fel håll, fel riktning. Och sen står man där och kämpar mot någonting som... Man har ingen så här... Alltså, ja, det är nog ganska nära vad jag var inne på med falska ledare. Att om du inte har ett mål, så blir det lätt att du får en syndabock istället. Just det. Och nu är istället kampen mot någon eller något istället för något. Mot vita heterosexuella män. Till exempel i feminismens fall. Ganska intressant. Det har jag inte ens tänkt på, men så är det ju. Det har ju blivit så. Ja. Det är precis som du säger det. När man inte har någonting, då går man emot någonting istället. Ja, det är ju inte nice. Jag tror ju på ganska total förenelse. Det är ett ord som jag hittar på nu. Men att alltså total enhet, right? Man behöver inte ha något dom. Det räcker med ett vi. Jag brukar tänka på jorden som ett vi. För det finns typ ingenting utanför jorden. Det finns ingen att hata på utanför jorden. Så om jorden är en enhet, och så ska jorden ha ett mål. Och det här vill jag göra ett avsnitt om, jordens mål och så här. Mm. Men inte idag. Eller kanske idag, men efter att detta, vi bara klickar. Vi bara trycker off och så fortsätter vi. men ja, alltså poängen är väl att det är aldrig bra om ens målbild försvagas, för det blir väldigt lätt att det som ersätter målbilden är en kamp mot något istället. Exakt. Det här, jag kom faktiskt på en grej som jag tycker är lite kul, Carl. Det senaste året så har jag lite hittat tillbaka till en manlighet som jag tycker jag har saknat lite. Både i min uppväxt och lite den jag är. Jag är en person som inte bråkar så mycket, till exempel. Right. Jag personlig, men så här, jag är en person som inte bråkar så mycket. Så jag har inte hamnat i fight, liksom.
det är jättebra att jag inte bråkar. Det är jättebra att jag inte fightar. Liksom, don't get me wrong. Men det är fortfarande här, du vet. Jag har ju fortfarande ilska som vilken människa som helst inombords. Så när jag började träna Muay Thai för ett år sedan och började testa det lite, lite kampsport, gjorde väldigt mycket för mig. Mm-hmm. Och min manlighet, jag kände att jag hittade tillbaka lite i vem jag är och så här. Låter kanske töntigt, men faktiskt lite så var det. Jag skulle vilja ställa dig den frågan. Känner du att du har du hittat din manlighet, eller finns det någonting du känner att du saknar, eller någonting som du tänker på där liksom så här, eller vad är din take? Bra fråga. Den vill jag typ ha. Jag tänker på mig själv som ganska feminin. Inte i formen alltså homosexuell eller på gränsande till det. Definitivt straight, men okej, kolla hur jag sitter nu. Ska inte väcka grannarna. Det här är min default post. när jag sitter på bussen sitter jag så här med väskan. Och är ofta tyst när jag inte är med folk som jag känner mig bekväm med. Och jag kan ibland tycka att fan vad jag är bara omanlig. Jag skulle vilja vara mer manlig. Så jag vet inte, jag har nog inte hittat den manligheten som jag söker. Nej. Jag har hanterat det mycket, eller nu låter det som att det här var väldigt intentional, men jag tror att, och det var det inte, men typ, jag har sysslat en hel del med klipphoppning, klättring framförallt. Mm. Jag har hoppat fallskärm, jag har gjort många saker som inte nödvändigtvis är farliga, men som genererar adrenalin och liksom utsatt min kropp för ganska jobbiga saker. Kanske man kan lyfta fram också att jag har varit på Kebnekaises topp 4, kanske 5 gånger. Jag börjar tappa räkningen. Det är något sånt. Och sen också somras. Ja. Säg det bara. Galdhöpiggen. Vi två. men så här, så jag tänker på något sätt att de typ svarar för kampsport. Mm, 100%. Absolut. Men inte på det fysiska, alltså inte på det råa sätt som man kanske hade velat. Om någon kommer fram till mig så här. Min post är inte att gå emot så, utan min post är att gå in så här. Så ja, jag tänker på mig själv som ganska feminin i mitt agerande. Intressant. Jag ska vara ärlig, Carl, jag har aldrig sett dig som lite feminin faktiskt. Okej. Okay. Faktiskt aldrig. Det är det fina skägget. I det långa fina håret och skägget. Och din hårda kropp. Nej. För det här är jätteintressant. Det är det. Att få höra din take på hur du har sett mig. Ja, det kan jag faktiskt tänka mig. Ja, men jag, alltså ärligt nu. Vi har ju en tendens att skämta mycket. Men vi ska inte skämta nu. För vi ska inte vara personliga. Utan vi ska prata allmänt nu. Jag har verkligen aldrig. Jag tycker det är intressant att du säger att du ser dig själv. Att du är lite feminin. För jag har aldrig sett dig som feminin, Carl. Aldrig. Jag har sett dig som väldigt, väldigt manlig. Men som en superkrigare. Alltså verkligen superkrigare. Yeah. Du är en krigare, verkligen. Är du med? Du är inte krigare i benämningen ingenjör. Exakt. Right? Alltså strategisk krigare. Inte en krigare som så. Utan en strategisk krigare. Du är den personen som säger till alla fysiska krigare. Okej, okay, grabbar, vi går dit nu för solen och stjärnorna säger att det är inte här vi ska gå nu, utan det är där nu. Mm. Är du med? Det är kanske lite mer ledarroll än en krigare. Ja, men jag tänker att det är ju men det är ju strateg. Mm. Är du med? Ja, ja. Och jag älskar att planera resor och arrangera. Jo, men det är ju det. Så, och det är ju en manlighet i sig. Det är ju, många pratar om det. Många av mina manliga politiska förebilder, de pratar väldigt mycket om det här att vara man är också att, du vet, att vara visionär. Att man säger hit ska vi gå. Många kvinnor vill ju ha en man som, nu generaliserar jag, men ännu en gång.
många kvinnor vill ha en man som bara säger hit ska vi gå. Vi går hit, är du med? Och kvinnorna vill följa efter med sina barn, är du med? Så här. De vill ha en man som tar initiativ och säger hit ska vi, jag har en vision, är du med? Det är ju manligt, är du med? Jag vill liksom bara så här, boosta dig med det. Så här, det är ju en del av att vara man. Det är ju att vara strateg. Det är ju supermanligt. Herregud, utan en strateg så dör ju alla andra män. Och den rollen tar jag gärna på mig. Jag tycker det, alltså om vi ska prata arketypologi liksom. Du är mycket mera karriärslysten än vad jag är. Alltså så mycket du kämpar för att liksom bygga ditt liv och din karriär och så här. Det är ett driv som jag saknar helt och hållet. Och alltså för mig är det väldigt tydligt att du är en jägare och att jag är en krigare då. Och det har liksom varit så här ibland att typ okej, så min pappa är mera affärsman skulle jag också säga. Jag kan liksom sitta på ett projekt liksom. Jag vill bygga en elkart med en app som man kopplar telefonen till. Eller jag sitter och programmerar någonting och visar honom liksom. Och så säger han, åh vad coolt, det här kan man säkert marknadsföra. Det var absolut inte min poäng. Min poäng var liksom bara, vad bra den här hjälper mig. Och om jag någonsin ska dela med mig av den här så är det uppenbart att jag pushar upp det på GitHub helt gratis, open source. Just det. Jag kommer nog aldrig sälja en app. Nej. I personligt namn. Sen kanske jag jobbar på en app för ett företag som säljer den eller så här. Men alltså... Det där är så otroligt intressant. Det är så intressant. Ja, eller hur? För... jag har verkligen inte det här affärstänket. Och det blir nog ganska tydligt när man tänker på de här arketyperna. Mm. Ja, verkligen. För den stora skillnaden, det blir som du säger. Den ena personen tänker, åh vad kul, det här vill jag göra. Medan den andra tänker kanske, shit, hur tjänar vi så mycket pengar på det? Yeah. alltså typ. Sen är det klart att det är klart att jag måste ha det andra också. Jag är jättemycket nörd också. Inte lika mycket nörd som dig. Och nörd är något bra, jag älskar nördar. Det är den bästa vi har. Men jag är nörd själv, men inte i den graden. Så jag har ju det också. Jag har ju lite av den grejen också. Men jag har fortfarande den här jägarinstinkten att så här, okej, men hur kan vi tjäna så mycket pengar som möjligt? Yeah. Hur kan vi göra detta så att så här, jag kan ta hem kött till min familj. Yeah. Jägarinstinkten liksom. Du har inte sett filmen Jobs eller? Steve Jobs. Steve Jobs. Den beskriver ju ganska tydligt. Det var basically två stycken Steve som drev igång Apple. Nej. Steve Jobs och Steve Wozniak. Wozniak var typisk krigare. Han ville sitta och löda kretskort och skriva kod. Och han tyckte det var så otroligt kul att bara sitta och göra det här. Och hela tiden med Steve Jobs över sin skuldra liksom. Så säger, åh det här ska vi tjäna pengar på. Det här, jag ska ringa 1000 entreprenörer som ska finansiera oss. Och Wozniak bara, jag tycker bara det är kul liksom. Jag vill göra detta för att det är kul. Mm. Alltså Steve Jobs är en visionär. En ingenjör, men framförallt en entreprenör. Mm. Han ville verkligen driva detta till ett stort företag. Medan Wozniak bara älskade att bygga. Det är fruktansvärt nördigt. Ja, liksom. Ja. Kablar och grejer och modemkort. Och där, ja. Exakt. Exakt. Ja. Och det görs väldigt tydligt i den filmen. Det projiceras väldigt fint. Otroligt kul att du nämner en film. Den ska jag kolla på bara för att du säger det. För det roliga är att jag hade faktiskt tänkt att komma med en liknande grej. Mm-hmm. Har du sett The Playlist på Netflix? Nej, det är den om Spotifys skapelse. Ja. Den har väldigt, och det rekommenderar de som lyssnar också och kollar. Alltså kolla på den, framförallt om du är man och så här. Mm-hmm. Alltså det är så spännande. För grejen är att det är likadant med Spotify som Apple lite där. Att bakom Spotifys succé så var det väldigt många fler än just Daniel Ek. Som är ju oftast frontansiktet, precis som Mark Zuckerberg för Facebook och så vidare. Du vet.
det var så många fler som behövdes för att det här skeppet skulle liksom åka iväg, som heter Spotify. Mm. Och det är samma, det är likadant där. Det var en på företaget, eller det var ju ett liksom ett gäng nördar som satt och programmerade och försökte få Spotify att bli det bästa och snabbaste. Men det var ett gäng datanördar, men det var framförallt en som jobbade stenhårt för att det här skulle bli så bra som möjligt. Och han blev ratad av Daniel Ek, för han bara, Daniel bara vill att det ska gå snabbare och snabbare, det ska vara bättre och bättre, för du vet, det måste vara bäst på marknaden liksom. Och, vet, och den här kontrasten mellan nörden eller krigaren och jägaren, och du vet, alltså det har väldigt mycket med det vi har pratat om idag att göra. Så det är väldigt spännande. Så den tycker jag verkligen att du ska kolla på också. Och där får man se olika typer av, alltså olika, det var en kvinna som var med som var liksom väldigt väldigt viktig för att företaget skulle gå bra. Som var, och hon var juristen då. Det var hon som rodde i hamn alla avtal, så att det liksom, så att de hade lagen på sin sida. Det var otroligt spännande. Så den måste du också kolla på. Den är grym på Netflix, om du väl har Netflix någon gång, eller om du har det, eller. Jag har andra metoder för det. Du har andra metoder för det, som vi inte tar här. Åh gud. Jag tänkte, vi har redan pratat mycket om Bard och olika takes, men jag tänker lyfta en till. Bard har ju varit drivande en del i mansläger. Läger som är bara män liksom. Just det. Och pratar om i en vecka om sex och samlevnad och så. Just det. Blir de bättre män. Och under, så här, jag tror att det var typ första dagen på ett sånt här mansläger som var internationellt. Så frågade de föreläsare, vilka av er söker bekräftelse hos kvinnor? De svenska männen lyfte alla upp handen. Just det. Medan de polska bara kollade på varandra som, är de här svenskarna dumma i huvudet eller? Mm. Är det ett problem att svenska män försöker söka bekräftelse hos kvinnor? Gör vi det? Och vad ska man annars göra? Det där är jätteintressant. Det är sjukt intressant. Frågan man ställer sig är ju, varför har det blivit så? För jag tror svaret på din fråga är ja. Jag tror att svenska män är så. Jag tror verkligen det. Och frågan är, jag undrar verkligen varför det har blivit så. Är det omanligt, tycker du? Ja, det skulle jag faktiskt tycka. Det skulle jag nog säga att det är. För det finns en svaghet i att du går fram och försöker imponera på kvinnor. Istället för att du får respekt av dina bröder. För det, kvinnor ser upp till, eller ser upp, men kvinnor gillar ju att kolla på en man, eller tycker att en man är attraherande när hon ser att han har respekt av sina andra män. Är du med? Än att han går runt och som en liten svans och bara, du vet, är desperat och försöker vara rolig och finna sig, hahaha, och du vet så här. Det finns en svaghet i det. Jag vet inte varför det har blivit så. Jag tror verkligen att det är så. Jag tror verkligen att väldigt många svenska män är så. Jag vet inte varför. Det har varit så. Har du någon take eller har du någon tanke på det? Jag har en väldigt personlig reflektion kring det. Jag har nog aldrig försökt söka bekräftelse hos en kvinna. Right? Jag har aldrig stött på en kvinna på en bar eller så. Okej, så lite tjejtjusande i typ ettan på grundskolan. Men efter det levt mer eller mindre mitt liv helt omgiven av män. Männkompisar. Och då är det så här också. I typ våra kompisgäng så har jag en ganska ledande roll. Jag är ofta den drivande i liksom vad vi ska göra och så här. Jag är oskuld. Så uppenbarligen var inte det en bra strategi. Ja, nu blir det väldigt personligt här. Jätteintressant fråga, Carl. Jag tror att det har att göra med för att vi utsätter ju inte oss för situationen att vi träffar kvinnor när vi är med varandra, för vi är bara män då liksom. Ja. Vi är oftast i, när vi är vår grupp och vi hänger alla män, det har väl nästan aldrig hänt att vi suttit på en bar typ.
Möjligtvis på en bar uppe i Umeå i en halvtimme när vi ska, innan vi ska hoppa i bussen för att åka upp liksom. Det kan bli gejse liksom, typ. Jag har en så här, kanske knyta ihop säcken fråga här. Mm. Det börjar bli dags kanske. Det börjar väl bli dags. Ja, vi har nog suttit i 2 timmar vid det här laget. Det har vi nog. Det kan vi nog absolut ha gjort. Miljonkronorsfrågan nu är väl, vad kan män i framförallt vår ålder, unga män, göra idag konkret för att lyfta fram den fina manligheten i samhället under kommande 10-20 år? Mm. Jag vet att vi har sagt det innan, men jag vill verkligen ännu en gång förtydliga att jag är ingen expert. Det här är bara vad jag tror. Yeah. Som man, för nu pratar vi bara till männen, som vi två, till alla bröder där ute som lyssnar. Jag tror det är jätteavgörande att du hittar din plats i flocken. Jag tror det är så avgörande. Mm. Hitta din plats, hitta vem du är. Var stolt över den biten, vem du är, för du kommer känna direkt vem du är. Man, det är som en spegel, det här är jag. Så fort du hittar det, var stolt över det. Bygg den manligheten ut efter den personen du är. Jag menar, här har vi väldigt två olika män. Till exempel du och jag. Vi är väldigt, väldigt, väldigt olika. Men vi båda respekterar varandra jättemycket som män. Jag respekterar dig som fan. Jag tror du också respekterar mig som fan. Liksom att... Ja, och fan respekterar jag jävligt mycket. men du förstår vad jag menar. Vi respekterar varandra som bröder och som män. Och jag tror att det är så avgörande. Umgås med andra män. Äg manligheten. Vare sig du är strategisk och ingenjörgrejen. Eller om du är affärsman, karriärmässigt, företagare. Den biten liksom. Var du än är, hitta din roll. Och känner du kanske till och med att du inte känner igen dig i någon roll där, ja men då har du någon annan roll kanske. Och umgås med andra män. Mm. Våga prata. Inte massa känslor, för det behöver inte betyda. Men våga prata. Våga prata med män och bara så här, hänga. Flumma svar nu kanske. Men vet du vad? Nu frågar jag dig, vad tror du? Nu börjar jag flumma iväg här för mycket. Vad tror du, Carl? Jag vet inte riktigt. Jag är nog inne på ungefär samma saker som du. Jag tror dock att det är värt att nämna att när du säger hitta din roll, så låter det som någonting ganska lätt att göra. Jag tror att det är mycket, ett bra sätt att få hitta sin egen roll på, det är att fråga ens kompisar, kanske inte ens närmsta vänner vad man är bra på, men kolla, checka in med andra. Och så här, för mig så har den här typen av personlig kartläggning grundat mycket sig i arketypologi. Mm. Jag tror inte att det är det enda personlighetstestet liksom. Nej, precis. Men det har funkat hyfsat bra för mig. Just nu har jag som plan att leva mitt liv som ingenjör. Mm. Och jag tror att det är vad jag borde göra. Alla är nog inte en grej bara. Nej, utan man har nog en av varje. Jag menar Steve Jobs. Mm. Det är klart att han hade båda två. Alltså är det med? Han hade lite av båda. Men han var lite mer åt ena hållet än andra. Men det är klart att han hade lite av båda. Så jag menar, han är ju ett väldigt bra exempel på en som dels då hade både den marknadskunniga och teknikkunniga. Mm. Och dessutom hittade exakt rätt plats i samhället för sig själv. Ja. Ja, men verkligen. Långt svar på en kort fråga kan man ju säga. Men det är så det brukar bli när vi pratar. Ja. Är det våra bästa tips? Men det måste väl vara. Hitta sin roll, om man någonsin hittar sin roll. Men hitta sin roll, stolt över sig själv. Stolt över sig själv är viktigt. Det är jätteviktigt. Försök älska sig själv. Det är också jätteviktigt. Det kanske inte heller män pratar så mycket om, men det finns ju en liten pojke inombords i oss alla som så här kan bli ledsen och sårad, är du med?
Ja. Att man, ja, jag vet inte vad jag vill komma med detta. Gud, vi får nog bara säga hejdå. Fan vad jag. Hejdå. Herregud, jag ska hålla på och babbla. Jag blir trött på mig själv.